framtida fru. Nej, så. Jag ser den. Det här är sista avsnittet av Juletimes 300 special. Är alla inne nu? Ja. Nej. Men. Nej. Jävla mähä. Jag skämtar, Jule. Quiplash! Skrev vi två båda samma sak? Jag tror det. Jag vet inte fan vad det här betyder. Ja du, alltså mina är jävligt dumma. Alltså vad fan, knulletaj. High five. Jag tror att jag gjorde bästa. Vänta. Vi är så jävla bra. Jag visste att jag skulle bli quiplashen. Fuck. Vafan. Jag blev arg nu. Jävla skit. Jag har 300 sub på YouTube. Ja. Vilket det stämmer gott folk. Tack så mycket. Men Knut, jag har inte sett någon du har skrivit än. Get wrecked. Åh oh, nej, kommer Tortoise nu. Jule time cancelled. Jule cancelled. Ja, jag är fan cancelled. Alltså det här, oh my god. Det kommer bli en video. A great name to have on a fake ID. Homosexuell. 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 Du måste prenumerera. Jule time vill ha påskmust. Ja, påskmust jäveln. Fan, den hade jag glömt. Vi har påskmust kvar i källaren. Have sex with Jule Timers baby. Åka till Jule när han var barn. Vad fan? Vad är det här? Gissa vilken som är min. Jag gissar vilken som är min av de här. Yes! Yes! Va? Yes! Fan! Nej! Inte Dirty. Dirty vann inte den här gången. Fan vad glad jag blev. Oh nej. Det är ont i ditt fucking ansikte. Nej! Fan! Nej! Fan! Jävla skit! Det är Julles mamma som skriver också. Julles mamma som kallar sig självhet. Åh gud! Two trucks have exit. Är Julle sett på filmen på den här? Nej! Åh, den här är bra. Åh nej. Alltså, det är det bästa jag har rundat, vad fan? Jules mamma rerar det här alltså. Nej, inte den här. Åh gud. Det är svårast, det är väldigt svårt. Jag klarar inte det här, jag klarar inte. Aj! Jag klarar inte det här. Ja! Yes! Åh gud, åh gud, det här blev så mycket roligare än när Julles mamma och jag innan. Alla dagar! Det där var bra! Använda Julle som själv, oh my god! Det är samma jävla sak, det är samma jävla sak. Ja. Åh nej. Oj! Så det här... Julles morsa använder den och så den är nice.
Va? Det var alltså jag kommer behöva blurra ut så jävla mycket. Vem blanda? Chuck. Bra gjort, Julle time. Julles mamma inte vet vilket är en lögn. Bra gjort, Julle time. Bra gjort, Julle time. Horrified dentist. Little known fact, a secret area in the White House is the blank. Oh nej. Men vad fan? Och så en förkortning till också. Alltså alla bra ord. JCB. JCB. JCB, det är mitt nya kanalnamn. JCB, välkomna till JCB. Julle Cock Chamber. Julles Cock Chamber. JCB förkortning. Oh my god, bomb defused. Julle time is a bomb. Jag tänkte skriva Julle time is the fear pilot. This is your pilot, Julle time. Jag är piloten och jag är Julle time. Sorry. Jag har kniv, någon som vill självmords döda sig själv, vem vill dö? Jag anmäler mig, Julle time är pilot, vi kommer dö. Snö som Julle pissat på. Vi tar hehehe. Ja, det var bra. Ja, jag visste att det var Mr. Milke för fan. Jävla Milken. Det är bra, Milke. Oh my god. Jag har fastnat. David, Julle times barn. David kryper ut igenom toaletten. Hello, jag är Julle, du får damma the windows. Så kryper han tillbaka. Han kommer ut ur din, han kommer ut ur din toalett mitt i natten och så installerar han Linux. Oh my god, nej, jag vet. Det ska politikerna säga. Utrota Julle. Utrota honom. Han förstör vår planet. Oh my god, nej. Can I have sex with Darth Vader? Julle time är homosexuell. Ja, I guess. Julle time är homosexuell. Ja, I guess. Okej, gott folk. Tack så mycket för 300 prenumeranter. De här delarna är slut nu. Jag hoppas att ni gillar dem. Särskilt när jag sket ner min fasmofobia. I alla fall. Vi hörs väl nästa vecka på fredag igen. Som vanligt. Det kan bli en stream efter den här. I don't know. Ja. Vi hörs. Yes. Ha det bra. Håll käften, Dordoise. Hej då.